4K, what is it good for? Ja, det är faktiskt en ganska relevant fråga. För när GoPro eller andra kameramärken ska slå sig lite på bröstet och skryta lite grann, så berättar de ofta att deras kameror kan spela in i 4K. Men först och främst, vad betyder då det? Jo, 4K är en benämning på en videos upplösning. Och då känns det ju kanske direkt lite märkligt vad K har där att göra. Men det är inte svårare än så att K står för mängdbeteckningen kilo, alltså 1000 av någonting. 4K betyder således egentligen 4000. 4000 vadå? Jo, 4000 pixlar på den långa sidan. Det är sann 4K, men det vi i verkligheten kallar 4K är egentligen en fyrdubbling av standarden Full HD 1080. Dubbelt så många pixlar på långa sidan och dubbelt så många på korta. Det innebär ju då också att 4K inte är sann 4K på riktigt, då långa sidan får 3840 pixlar och inte 4000. Men vad ska man då med 4K till? Spontant kan det ju kännas helt meningslöst såvida man inte har en 4K-skärm till sin dator eller en 4K-tv. Men faktum är att det faktiskt finns lite spännande användningsområden även om man inte har de här grejerna. Så jag har 3 stycken bra sådana här användningsområden till dig. 1. Din video blir framtidssäkrad. Även om du inte har högre upplösning i dina skärmar just nu så kommer du med största sannolikhet att ha det i framtiden. 2. Beskärningsmöjligheter. Med så här många pixlar kan du utan problem beskära bort 75% av bildytan och fortfarande ha tillräckligt med pixlar kvar för en full HD-video i full kvalitet. 3. Du kan filma istället för att fotografera. Det som händer när du spelar in i 4K är att varje enskild bildruta blir en stillbild med 8 megapixels upplösning. Och 8 megapixel räcker ju ganska långt och med 25 bilder i sekunden så kommer du kunna fånga perfekt tajmade stillbilder. Så dubbelkolla att din kamera kan spela in 4K med 25 bilder i sekunden eller mer. Kan den det så är det bara att köra. Lycka till med dina 4K-videos.